Bengt Wadensjö, du är ordförande för Svenska institutet i Alexandria och har rest i över 30 år i den här regionen. Om du väger samman det du har sett, vad är det som behöver falla på plats för att vi ska få en positiv utveckling i det skedet? Jag tror att vi måste komma till rätta med de sociala klyftorna. Det är en sak, alltså, vi har välutbildad ungdom som inte får jobb i vissa länder. Sen är det de mänskliga rättigheterna som är väldigt viktiga. Det handlar om att man ska bli lika behandlad oavsett om man är arab eller israelisk. Och att vi tror också att kvinnorevolutionen, den kommer att bryta fram. Även kvinnor måste behandlas utifrån mänskliga rättighetsperspektiv. Mm. Det du pratar om nu tar lång tid. Det som... Nej, det får det inte göra, för då exploderar det. Ja. Tror du att det kommer gå fort? Ja, det måste gå fort. Sen är det ju ett annat problem, och det är vatten. Vad tror du är nästa steg i den utvecklingen som vi ser nu i många länder? Ja, det måste ju, när det gäller vatten så måste det bli överenskommelse mellan framförallt Israel och Jordanien och Genesare. När det gäller det andra, jag tror att det är en rörelse på gång, och det är väldigt svårt att säga att tillvaron i sådana här sammanhang är oberäknad. Sist då, är du optimist eller pessimist? Jag är optimist. Därför att jag är sånt i min läggning, och därför att det finns så mycket kunskaper, det finns så mycket, jag ska säga, så mycket god vilja och så mycket utbildning också.